I den mån du behöver stormsäkra ditt tält så rekommenderar vi ju alltid Isabellas stormsäkringskit. Och det är ett spännband och det är ett längre spett som man slår ner i marken. Och det man gör är först är att man tar det här kortare bandet, fäster det runt den främre tältpinnen och den sidan. Drar in den mot hörnet, vilket då är det starkaste. Där, så. Sen tar man själva spettet och slår ner det i marken intill själva tältpinnen. Nu har vi inte den möjligheten här, så då använder vi oss att vi lägger den ner så. Så drar vi den så. Och det här ska inte vara helt spänt, utan det här ska vara lite löst. För det som ska egentligen ta själva stormen är ju de förankringar som är runt själva tältet. Och sen ska det här då hjälpa till att flexa om det skulle behövas. Och det här kan du även fästa på mitten av tältet och i gavlarna. Och har du ett penta till exempel så kan du även sätta ytterligare stormsäkring om du skulle vilja.